TV-sportprofilen Katarina Hultling har fått bröstcancer. En sjukdom som drabbar drygt 135 kvinnor varje vecka. Bara i Expressen berättar hon om operationen och den tuffa behandling med cellgifter och strålning och hormoner som satts igång för att den lömska sjukdomen inte ska kunna ta över hennes kropp. Vi TV-tittare är vana att se dig i en pars frisyr. Nu är det lite kortare, vad det är som har hänt? Nej, men nu har jag laddat inför att tappa håret och därför har jag gått till min allra äldsta och bästa barndomsvän, Eva, som är frisör, och klippt av det. Mm. Och du de klippte av det idag? Jag klippte av mig idag, ja, för på onsdag så ska det trilla av helt och hållet, har de sagt. Mm. Därför att? Ja, därför att det blir en effekt av den cellgiftsbehandling som jag nu går igenom för min bröstcancer. Mm. När upptäcktes din bröstcancer? Ja, från början så upptäckte jag den själv för tre år sedan. En liten knöl i bröstet som jag då blev jätteskraj för. Och sökte vård för förstås, eller mammografi och så. Och gjorde en jättestor eh, liksom, mammografiundersökning med punktion och, och supermammografi och så. Och då var det ingenting. Det var ingen malinkt Så sedan dess har jag inte ägnat det någon tanke. Och sen skulle jag ändå gå till min gynekolog nu här i oktober och gjorde det. Och då tyckte hon att den här lilla knölen i bröstet hade förändrats. Så hon skickade mig på en ny mammografi som då visade att det var malignt den här gången. Och du fick beskedet i november? Ja, jag fick ju beskedet då i, precis i slutet av oktober och sen opererades jag i slutet på november. Hur var det att få ett besked om att få bröstcancer? Du är ju ändå ganska ung, 57 år. Mm. Den första reaktionen var ju, det här händer inte mig. Det är inte jag som har fått det här utan jag ska nu studera hur det är för någon som får bröstcancer. Det andra var ju, jag kommer nu att dö. Precis som många andra har jag förstått som får det här beskedet så tror man ju att man är döende när man får bröstcancerbesked. Så jag åkte rakt hem och började leta efter begravningsmusik och grät ju floder förstås och kände att det var ju värst att det skulle gå så här i mitt liv. Nyopererad har Katarina Hölting påbörjat den nästan fem månader långa tuffa cellgiftsbehandlingen. Trots en del smärtor i huvudet och ryggen berättar Katarina att hon efter omständigheterna mår ganska bra i själen. I själen mår jag Förvånansvärt bra faktiskt. Jag, jag känner att jag kan inte backa det här. Jag kan inte vara ut, liksom Jag kan inte göra det här ogjort. Det har hänt. Jag är nu en patient i cancervården. Jag kan bara gå framåt. Och jag måste ta del av det som erbjuds mig och det är lika bra att göra det fullt ut. Jag lever med en fantastisk man som jag skrattar väldigt mycket tillsammans med. Och som Det finns liksom en slags råbarkad ton i det här också. Och Jag är väldigt glad för att tårar och skratt kan finnas i samma skål, Liksom i samma vågskål under det här förloppet. Vad sa din man Albert när du skulle klippa det? <laughs> jo men Han alltså, sa det är ju själva denna att det ska till en behandling. för att du äntligen ska ha en frisyr som jag alltid har velat att du ska ha. Jag vet att du är en fighter. Är du, är du beredd att fightas nu då? Det är självklart. Jag, menar, jag vet att prognosen är väldigt god och att man är jättebra på det här. Och att läkaren som behandlade mig på Sankt Göran där jag opererades sa att, att Sverige är bäst i världen på bröstcancer och Stockholm är bäst i Sverige. Så du är i väldigt goda händer. Och det får jag lita på att jag är. Och jag ska verkligen Ta det här tillfället i akt att eh, studera hur det är att vara cancerpatient. Det är väldigt många människor som eh, inte vill berätta om en sån eh, intim sak att man har, som har, man har fått cancer. Det gäller både män och kvinnor. Varför väljer du att berätta det här i Expressen? För eh, 22 år sedan så var jag väldigt öppen med och berättade om min biologiska barnlöshet. och Många tv-program har jag gjort under mitt liv. Men jag tror aldrig att jag fått så mycket gensvar som jag fick den gången. Och så många tack från människor för att jag var öppen och berättade om det. Och jag känner att jag har inga hemligheter. och Kan jag vara till hjälp och vara en förebild för andra som drabbas av det här och få folk att förstå att man kan stå upp även om man får bröstcancer så, så tycker jag att det är bra. Och på ett eller annat sätt kommer det ju ändå komma ut. och Då är det ju bättre att ha det i sin egen hand än att liksom vara förlita sig på liksom vad andra ska säga och göra och så.